Ja, England är fortfarande i chock efter mordet på tvåbarnsmamman och parlamentsledamoten Joe Cox som var ute och kampanjade i sitt hemmadistrikt i Yorkshire inför folkomröstningen om EU nästa vecka. Det har varit en mycket hård och polariserad valkampanj som nu tagit en paus efter mordet. Och så här såg det ut igår när premiärminister David Cameron och Labourledaren Jeremy Corbyn deltog i en minnesstund för Joe Cox. Vi ska över till vår reporter Jonas Björk som befinner sig i London. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon lördag, Jonas. Hur har Storbritannien reagerat på det här fruktansvärda dådet? God morgon, Jesper. Ja, när jag kom hit till London igår så begav jag mig rätt omgående till platsen framför parlamentet här bakom mig på Parliament Green, en gräsmatta pris framför parlamentet. Och där har allt sedan dödsbudet kom i förrgår skapats någon form av improviserad minneslund för Joe Cox med blommor, med ljus, med folk som går av och an. Och jag gick där ett antal timmar, träffade människor, pratade med dem. Det är sorg, det är bestörtning men även vrede riktat mot de krafter som de anser ligger bakom att ha satt igång de här tankegångarna hos den här misstänkte mördaren. Så sorg, vrede, bestörtning från hela samhället i princip. Allt från premiärminister och partiledare till landets statschef, drottning Elisabeth, som har skrivit ett personligt kondoliansbrev till Joe Cox make. Det har ju rapporterats också om att den här mannen hade psykiska problem och att Joe Cox hade hotats i sig av en annan person tidigare år. Vet man någonting om motivet, Jonas? Ja, hittills har det väl inte kommit fram så väldigt mycket, men brittiska medier gör ganska mycket av hans kopplingar, eventuella kopplingar till högerextremistiska krafter. Vi kan se här klassiska London Times säger MP's killer linked to far-right terrorists, skriver The Times. Och om vi tar ytterligheten då, vi går till tabloiden The Sun, så slår de ju på rätt rejält här med Nazi Mania of Joe Killer, alltså den här misstänkte mördaren var besatt utav nazism enligt The Sun. Så att det är olika spekulationer om det, men vad som står utom allt tvivel är att han har vårdats för psykiska problem i alla fall. Och där är ju parallellen med mordet på Anna Lind 2003 kuslig. Ja, det sänder ju iskalla kårar även till oss i Sverige här. Det var ju ett fruktansvärt mord även det. Och det är också mitt i då en EU-valrörelse om euron den gången. Vad tror man om valrörelsen, alltså utgången för den här valrörelsen nu? Det är ju val på nästa vecka på torsdag. Ja, där går spekulationerna i olika riktningar. Många tror väl att den våg av sorg och sympati som har strömmat fram här nu senaste dygnen skulle möjligen kunna leda till att de som vill stanna kvar i EU får en viss push uppåt eftersom Joe Cox kampanjade för det. Men minns att efter mordet på Anna Lind, så hon kampanjade för att vi skulle ha euron. Men efter mordet på Anna Lind några dagar senare när vi folkomröstade om euron så gick det åt andra hållet istället. Så att det, svaret på den frågan får vi någon gång på fredag morgon efter folkomröstningen då. Mm. Tack snälla Jonas Björk för att du var med oss den här morgonen. Och vi ska bege oss till USA, till Orlando och till efterspelet av en annan fruktansvärd händelse. Det är ju snart en vecka sedan en man gick in på en gayklubb i Orlando och sköt ihjäl 49 personer och väldigt många skadades dessutom. Den värsta massskjutningen i USAs historia. Vi har med oss Peter Lindgren och Felix Lane på plats i Orlando. Peter, välkommen till oss också. Ja, imorgon är det en vecka och du har varit där några dagar nu. Hur skulle du säga att stämningen är i stan nu? Stämningen här präglas väl kanske mest av de begravningar som har börjat hållas här efter det som hände för snart en vecka sedan. Annars så följer det här någon sorts mönster, sådana här dödsskjutningar. Först är det någon form av chock och massa spekulationer kring gärningsmannen som kunde höra samma sak i England nu som Jonas rapporterade om nyss. Och sen så övergår det in i sorg. Sen i USAs fall kommer presidenten och visar sitt deltagande och så startar en mer eller mindre obligatoriska debatten om vapenlagarna här och sen så ebbar det ut så småningom. Mm. Och du tog ju upp president Obama, han har varit på plats där nu och så pågår det ju också ett presidentrace mitt i allt detta, Peter. Donald Trump har ju varit ute, republikanska kandidaten, och på något sätt tagit upp detta och så. Hur ser man redan nu hur mycket det påverkar presidentkampanjerna?
Ja, Donald Trump, republikanernas presidentkandidat, har fått mycket kritik för att dels gick han ut direkt efter händelsen och gjorde politik av den. Och sen så har han också varit väldigt brutal i sina attacker mot president Barack Obama. Det har bland annat handlat om vapenhållarna. Jag hörde honom så sent som för några timmar sedan stå och säga att han hade önskat sig att varenda människa i den här nattklubben hade ett vapen, för då kanske de hade kunnat skjuta the son of a bitch som genomförde det här mellan ögonen. Det är den retoriken han använder. På andra sidan så pratar man mer om skärpta vapenlagar och att man kanske ska ta sig över dem igen. Peter, du har ju också varit korrespondent för oss i USA och rest runt och träffat mycket folk och pratat just om de här frågorna. Det här känns ju som en evighetsfråga som nästan aldrig får ett slut, det vill säga vapenlag, skärpta vapenlagar eller inte. Varför är det så svårt att enas kring det här? Ja, det är så att många här ser rätten att bära vapen som en rättighet. Det är en grundlag. Man vill inte att man ska pilla i grundlagarna, för man menar att ändrar man den här grundlagen, rätten att bära vapen, då kan det vara början på att ändra andra grundlagar. Så att det är någonting som är väldigt djupt rotat i det amerikanska samhället. Sen är situationen en annan här också, för att här är det mer skjutvapen igång. Här finns det fler som har vapen, så att folk vill ha vapen själva för att försvara sig. Så att det är inte riktigt som i Sverige här när det gäller innehav av vapen. Tack så mycket, Peter Lindgren. Det blir ett reportage senare i sändningen av Peter Lindgren och Felix Lane som handlar om veckan som har gått i Orlando. Och från fruktansvärda händelser till något som vi också väcker känslor, nämligen fotboll, fast på ett helt annat sätt, tack och lov. Det blev ju en bitter förlust igår mot Italien. Nu har det blivit dags för dagens Superlive. Det är fotbollskanalen som ger oss gårdagens höjdpunkter på sitt lite speciella sätt. Ja du Lovisa, igår var det tungt i Superlive, 0-1 mot Italien. Det var nästan så att det var svårt att beskriva vad man kände efter den förlusten, men någon som verkligen kunde sätta ord på känslorna var Marcus Lidman. Och Granqvist halkar! Men vem fan halkar med 3 minuter kvar? Alltså, jag har sett så mycket fotboll och jag har aldrig sett någon halka i ett sånt viktigt skede. Snälla, ge mig styrka! Gud! Jag orkar inte mer! Jag är färdig! Hamren! Jag orkar inte! Fan också! Ja, Marcus, ilska har faktiskt nått över 4 miljoner människor. Och vi hoppas väl på nya klassiker. Lite gladare klassiker idag kanske. Ja, häng med i Superlive. Vi är med hela dagen på fotbollskanalen.se. Ja, tack så mycket Axel och Lovisa. Vilken lirare, Susanne. Ja, men det klippet på Facebook faktiskt världens mest sedda klipp på Facebook just nu de senaste 24 timmarna. Ja, Helt otroligt. Han uttrycker på ett makalöst sätt precis vad vi, många av oss svenskar, känner. Mm. För det var ju en väldigt, väldigt bitter förlust igår. Alltså jag tycker Sverige stod upp och reste sig jämfört med Irlandsmatchen på ett fantastiskt sätt. Och så hände det här när det är 2-3 minuter kvar. Ja, lite på känn hade man. Därför att jag tyckte att Sverige gjorde en fantastisk match. Jag tyckte man höjde sig så mycket från den första debaclet. Men efter det hade gått kanske 70 minuter så kände jag att det började bli lite obehagligt. Ja. Att man började känna att Italien började få grepp och började liksom få komma. Och de är ju livsfarliga när de ges den här chansen och att han... Att vi har 4-5 försvar som står. Det finns mycket att ha synpunkt om nu, det målet. Nu sa den här killen gick och så halka Granqvist. Jag måste säga att Granqvist gjorde ju en väldigt, väldigt bra match. Och grejen är att även om han inte hade halkat eller inte, så känns det ju som att han var ju igenom den här killen. Mm. Jag säger inte att det hade blivit mål eller inte, men det är så synd, för han gjorde ju en sån bra match ändå, Granqvist. Men det är väl det som skiljer riktigt, riktigt bra lag från lite mindre bra lag. Att när man väl får de där chanserna så sätter man så dem oftast. Så ska de sitta, ja. Ja, men visst är det så. Det är ju det som är klassskillnaden. Jag vet att just Granqvist sa efter matchen, det är ju svårt att ha någonting att ha synpunkter på förutom det här med avsluten. Så säger han att det är ju den sista tredjedelen som han tycker att de måste bli mycket, mycket bättre. Mm. Jag skulle sträcka mig och säga att det är de sista 10% egentligen. Ja. Därför jag tycker att de gör allt. Hamrén gjorde ändringar in med Gudetti och in med Albin Ekdal. Allting tyckte jag... Jag tyckte att alla gjorde rätt på alla sina positioner, men det kom inga avslut på mål. Nej. Och det har fortfarande inte kommit några avslut på mål på 2 matcher, vilket är historiskt uselt. Ja.
Du, vi ska prata vidare lite grann om förutsättningarna och om en fruktansvärd incident som gällde en annan match, nämligen mellan Tjeckien och Kroatien. Men först ska du få träffa några av mina bästa kompisar, familjen Bakkokkoli, som flyttade från Sverige ner till Perugia. Och som, där är ni. God morgon, familjen Bakkokkoli. God morgon. Hur mår ni? Elisa, Elliot, Rafael, Elin och Thomas. Ja, vad säger ni efter matchen? Ja, jag såg dig igår, Elliot. Du var ju ledsen och så satt du där i din Italien-tröja. Vilket lag höll du på egentligen? Sverige. Ja, det är bra. Men... ja, det är väldigt jobb att heja på. Det är faktiskt skönt att heja. Ja, men vad har ni pratat med grannarna och så, vad de sa så efter matchen då? Nej, men alltså, jag tycker det verkar att folk är ganska besvikna ändå, för att den här förälskelsen som infunnit sig efter matchen och det här nya landslaget, tränaren, så efter det så, efter den här matchen så var de alls lika glada och kärra i landslaget. Jag tyckte inte att de var inte ens glada för att ha vunnit, känns som. De var glada där och sådär, men spelet var de inte alls med. Nej. Hörrni, vi hör er lite knackigt. Vi gör ett litet försök till här. Men alltså, Zlatan gjorde vad han kunde igår och sådär. Vad tycker ni, Rafael och Elisa och Elliot? Tror ni vi kan slå Belgien nu då och gå vidare ändå, eller? Han var väldigt... Men... Han... Det var inte alls. Hörrni, det är synd vi hör er lite risigt, men ni ser ut att ha det fantastiskt fint där. Här spöregnade, men vi ska ju ses snart. Tack snälla för att ni gick upp i ottan och var med oss och analyserade matchen. Sköt om er, hörrni. Ha det bra! Hej då! Jag tycker det är underbart att det här kroppsspråket redan har kommit lite i italienska sättet. Ja, han var så ledsen igår, Elliot. De la ut en bild. Han satt och grät, men ändå i sin Italien-tröja. Då, liksom. Ja, det var dubbelt det där. Men du, Susanne, nu är det så att faktum är vi har en poäng nu. Och vi kan ju vinna, eller om vi vinner mot Belgien, som ju säger världens näst bästa landslag, men som då inte har börjat klockrent. Nej. Då kan vi gå vidare. Mm, och även det kan vi. Oavgjort resultat, kanske. Ja, alltså och jag vet inte om vi vågar gå in på det där med det... oavgjort. Men alltså, faktum är att jag läste att Aftonbladet har tagit fram en statistik att om vi spelar 0-0 mot Belgien så kan vi teoretiskt faktiskt ta oss vidare. Mm. Så vi skulle kunna ta oss vidare utan ett enda avslut på mål. Men då hänger det på en massa andra resultat. Framförallt så måste det bli 0-0 i dagens match ju, som är väldigt, väldigt viktig och väldigt intressant, den mellan Belgien och Irland. Men alltså, jag tycker inte att man ska titta på att huruvida det är möjligt att spela 0-0 mot Belgien, för det får vi inte göra, för då har vi inte ett slutspel att göra, tycker jag. Precis. Ja, men man måste ju kunna visa att den där sista biten sitter också, men jag tycker att Sverige är på rätt väg. Ja. Jag har en bra känsla i magen ändå, faktiskt. Ja. Sen är det ju det, så får man väl hoppas att, men det är klart, herregud, det är ett EM, då måste man ju kunna tända till en gång till, så det är väl bara att begära helt enkelt. Ja, men det tror jag. Jag tror att alla spelare känner också att de är på väg i rätt riktning. Mm. Det måste de göra. Sen är det den där klassikern, och det såg man lite grann igår, att vi har lättare att spela mot lag som på pappret är bättre än när vi då förväntas föra ett spel, som till exempel kanske mot Irland eller sådär. Mm. Och det blir ju samma situation mot Belgien då i så fall. Ja, det blir det. Ja, det talar, och plus att Belgien är ju väldigt pressat själv. Mm. Så det är möjligt att det kan påverka, alltså påverka till vår fördel. Ja. Men det kommer ju bli en riktig rysamatch, ja. Det är helt klart. Men superintressant redan idag, tycker jag. Ja, det blir det ju. Klockan 3. Ja, och vi sänder matchen. Sen måste vi bara visa fruktansvärda bilder då. Matchen mellan Tjeckien och Kroatien igår. Återigen, ursäkta att jag säger det, idioter som ger sig ut och kastar knallskott på spelare och på funktionärer i det här fallet. Titta, den här stackars funktionären som får knallskottet mer eller mindre på sig och bara flyger iväg där. Ja. Helt fruktansvärt, ja, att sånt här så... ska få hända. Och det har ju varit ett ganska stökigt EM hittills också med slagsmål och annat. Ja, det har varit stökigt på gatorna. Ja. Och det kanske man på något sätt kan... Och där har man ju försökt göra sina insatser genom att göra alkoholförbud och så. Men det här är ju så oerhört tråkigt. Och det här är ju fansen som på något sätt ska uttrycka sitt missnöje med förbundet. Men det är ju liksom...
fel sätt att göra det på. Och Kroatien spelade fantastisk fotboll och tappade allting i och med det. Så att de ställer bara till det för sitt eget landslag. Stanna hemma och smäll era knallskott bakom stängda dörrar, något säger jag bara. Du Susanne, vi ses i sport om en liten stund. Ja, tack snälla för att du kom ner till studion. Hörrni, vi tar en liten paus. När vi kommer tillbaka så händer det mycket. Vi ska bland annat prata med Rasmus. Hur kan det vara så att en vanlig kille, fotbollskille från Småland, går från det som vi ser på bilden här till att bli en tung missbrukare som säljer sina saker på torg i London för att få tag på droger? Ja, snart träffar ni Rasmus Arvidsson som gjort den där resan. Idag är han tack och lov ren och hans musik hyllas bland annat av Håkan Hellström. Hans band heter Avantgardet. Också är helgpanelen på ingång. Sissi och Annika och Farsad tar sig an veckans ämnen. Det ska bland annat handla om domagnäll i fotboll och hur det påverkar våra barn och om populära bärkassar som får nytt utseende. Det var jävligt glad att vara från Irland, fanns det var kört.